det skulle nog varit där nere va? Har du sett flamingon? Vad sa du? Har du sett flamingon? Den är stor. Det kan man lugnt säga. Enorm är den. Ja, det har vi klassiskt. Vägen avstängs sig. Vägen avstängs för vem då? För mig. Här går den. Ja. Oj, det var lite otydlig mark att gå på. Sunkigt. Nässlor. Jo då, så att sunkigt är det. Det ska nog gå. Jag tror vi kan slita den mellan. Ja då. Det kanske är lättare ändå. Det blir lite sörjigt men alltså det är inte så farligt. Nej men jag tänkte där. Där? Ja. Det går ju snabbare men... Ja det är snabbare då. Det går ju köra lite där. Ja. Det är inte värre än att ta sig förbi en... Boom. En boom egentligen. Det tror jag inte. Ja, det går bra. Thank you.
Va? Det är inte långt kvar. Nej, det är inte det. Ja, det är inte mycket till väg. Om man ens kan... Va? Man kan ju alltid kolla lite. Det är ju... Ja, det är ju rätt svårt att bedöma. Alltså, för det är ju liksom lika tjockt nästan hela vägen igenom. Gammalt spår. Ja.